Hej allesammans och välkomna till dagens video. Jag har ett splittans nytt paket ifrån Kaja Cosmetics här. Jag har inte ens öppnat det än. Och Kaja Cosmetics, som är Bianca Ingrossos egna sminkmärke, har släppt en kollektion tillsammans med MTV. Och det är en, enligt dem, färgglad och poppig och härlig kollektion. Och jag har åsikter, absolut. Och jag tänkte att vi skulle börja med att öppna den här. Precis som alltid när jag handlar Kaja Cosmetics, så har jag handlat en till mig och en till en utav er. Så för att vinna hela kollektionen med rubb och stubb, så står det nere i beskrivningen. Men i det stora hela, du behöver bara följa mig här på YouTube och lämna en kommentar. Men dubbelkolla såklart i beskrivningen. Nu ska vi se här då, om jag kan få upp grejerna. Vad har då, oh my goodness, förpackningarna är sjukt fina. Vad har då, nu ska vi se om jag kan sätta ner de här. Det är det här eviga grejen med att jag inte städar på bordet innan jag ska göra saker. Okej, okay. För det första så har de släppt nagellack. Och de har släppt, jag klipper in en bild här för jag orkar inte ta upp alla ur. Men de har släppt 5 stycken nagellack. Eller nail polish. Ja, färgerna är kanske på uppsidan. Är det så? Kan det vara så? Varför är en genomskinlig, eller varför är 2 genomskinlig då? Topplist grounded, ja, spelar ingen roll. Det är i alla fall, tror jag, 5 stycken nagellack och ett genomskinligt. Som ni ser, jag går och gör mina naglar på salong, jag kommer inte testa dem här. Jag köpte dem faktiskt inte ens till mig att ha på tårna, jag gör liksom inte det. Vill jag ha fina fötter någon gång så går jag till salong och gör det också. Och det hände en gång var 5:e år ungefär. Så det här är alltså nagellacken, de kommer någon av er att vinna. Men vi kan ju se hur förpackningen ser ut, bara för att om ni vill se ett. Det är som ett ganska standard nagellack om jag ska vara ärlig. Ingenting speciellt. Lite tråkigt för att vara Kaja. De brukar vara duktig på att göra saker som inte ser ut som andras grejer liksom. Den här kollektionen är ju då, när den här hintades på MTV 90s, då tänkte jag, holy shit, nu får vi så mycket färg. Det har vi inte fått. Vi har fått färg, men inte så mycket färg. Det här är kanske det mest färgglada Kaja Cosmetics någonsin kommer göra, I don't know. Och i samband med den här kollektionen också, om ni har missat det, så släppte ju Bianca Ingrosso en cover på Superstar. Och som sagt, om någon är chockad vid det här laget att Kaja, eller att Bianca är duktig på allt som hon gör, då måste ni liksom do some more research. Vi vet allihopa att hon är Baum. Vi har ett Show Me Skin Body Fragrance Powder. Och om jag har åsikter om det här, hörni, vänta ni bara. Och då har jag ju såklart 2 stycken exakt likadana. Och då kommer jag snart också nysa, det var lite ludd i den här. Men den ska vi absolut testa idag. Sen har jag 2 stycken då utav ögonskuggspaletten, som jag också såklart har super mycket åsikter om. Den heter Pimp My Palette. Och där har jag köpt den till er såklart. Och sen har jag då, Lord, varför fick jag ingen väska? Skulle det inte vara en liten, nej. Jag beställde ju då de här kitten, joda. Ta det lugnt med det. Ta det lugnt. 2 stycken sådana här genomskinliga väskor då, för jag köpte liksom färdiga kit då, eller vad man ska säga. Så en går ju till er och en behåller jag själv, jag kan visa hur den ser ut. Jag ska bara lägga ner alla saker här som är utav er vinner, tänkte jag. De har ju då också släppt då 3 stycken läpppennor, och, eller vi kan börja här för de här ser likadana ut. De har släppt en mascara som heter Spring Break Mascara. Och då går en till er och en testar vi idag. Sen så har de ju då som sagt 3 stycken läpppennor. Och 3 stycken ögonpennor. En till er, en till mig. Hur ska jag kunna sortera de här på ett snyggt sätt? Det gör jag alldeles strax. De heter i alla fall Millennial Pencil Eyeliner och Nostalgia. Nej, det är nog ett namn. Lip liner i alla fall. Det är en ny formula på lip liner. Så vi shall se. 3 till er, 3 till mig. Så tävlar han nedanför. Men nu hoppar vi in i dagens testvideo och testar hela den här kollektionen. Okej, så den här lilla, vad ska man säga, de släpper ju typ nästan alltid en necessär eller någonting sånt där givetvis när det är en kollektion. Och det här är typ en mer, jag vet fan, oj oj oj. Den är rätt check, jag ska bara få lite luft i den. Men det är liksom en, jag vet inte ens vad jag ska ha i den här och vad skiten blir direkt. Och vad hemskt den är på kameran, där bara. Men skitsnygg alltså. Jag vet bara inte riktigt vad jag ska ha den till, om jag ska vara ärlig. Men it's nice. Jag vet inte om vi ska börja. Ska vi börja med ögonen? Ska vi börja med läppen? Ska vi kanske börja i den änden idag? Det enda jag har på mitt ansikte idag hittills är Dewy Dropsen ifrån Kaja Cosmetics. Det här är, nu har jag testat dem hårt sedan jag gjorde min recensionsvideo. Det finns också uppe på kanalen numera ett wear test där jag jämför Dewy Dropsen och deras It's Iconic på varje sida en hel dag, om ni vill se på kanalen. Jag ska länka här under.
Och jag älskar dessa. De är så bra. Det är den foundationen. Och så använder jag en mörkare färg då som bronzer på mitt ansikte. Och sen har jag bara satt jättelite med deras translucent matta puder liksom. That is it. Vi har ju då lite att välja. Jag tror att vi börjar med läpparna då. Jag bara känner det. Vi har alltså 3 stycken lip liners. Sweet 16, Nostalgia och Miss Icon. Och vi ska ju givetvis öppna dessa. Okej, okay, jag kan säga i alla fall att de här kartongerna är de finaste kartongerna som Kaja Cosmetics någonsin har släppt. De är så jävla fina. Och lip linersarna då är också då, ni vet, de är rosa, de är härliga och så. Men det här är mer en, vilken brun färg. Det här är mer alltså en gel textur, alltså typ som en gel eyeliner fast läpppenna då. Och det finns egentligen då, jag tänker att jag kanske swatchar alla 3. Jag ska bara gissa vilken jag ska ha på mig så kan jag testa den sist. Oj, de är väldigt bruna alla 3 eller? Jag tror inte jag tänkte på det. Ser ni här, vad bruna de är alla 3. Okej, så närmast min hand då på den här swatchen så är det Sweet 16, Miss Icon i mitten och Nostalgia är den mörka. Och jag kan ju säga direkt då att jag kommer gilla bäst den som är i mitten. Vad hette du då? Jag har redan hunnit glömma det. Miss Icon kommer jag gilla mest, men jag tänker att jag swatchar alla 3. Så får ni se hur de ser ut. Fan vilken slarvig applikation hörni, men det gör inget för vi ska ju swatcha på. På mig, jag skulle aldrig ha en sån här läpparna på mig. Alltså inte ens under ett mörkt läppstift. Jag skulle inte använda sånt här mörkt läppstift på mig själv i den här undertonen. Med det sagt så kommer den här att se ljuvlig ut. Och då menar jag ljuvlig om du har en mörkare hudton. Inte en speciellt mycket mer mörkare än mig. Bara lite lite till. Upp till ganska mörkt alltså. Så kommer den här vara så jävla snygg alltså. Vi swatchar en andra bruna då som hette Sweet 16. Formulan påminner mig extremt mycket om LA Cosmetics lip crayons, vilket är en av mina absoluta favoriter någonsin. Trevlig formula. Den är också väldigt, väldigt annorlunda mot Kaja Cosmetics tidigare läppformula. Jag önskar att de hade döpt själva formulan till någonting annat. För att man ska kunna urskilja dem så att ni inte tror att det här är typ samma typ av formula som deras andra. För deras tidigare formula är vaxig och torr som gör att det sitter hela dagen. De här kanske sitter hela dagen, det är svårt att avgöra såklart. Men de här är mycket, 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 mycket krämigare. Och vill ni använda en lip liner typ som ett läppstift bara, då är den här formulan. Och det här, tänk då med alltså färdigt, vet, ett ljusare läppstift i mitten. Eller vad heter det, som ett gloss i mitten, så kommer den här vara asfin. Någonting som är jätteviktigt när ni jobbar med sådär är att ni verkligen klickar i, annars kommer de här att torka ut. Men den här var jättefin. Men nu tar vi Miss Icon som jag tror kommer vara my kind of jam. Det här är verkligen min typ av läpparna. Okej, okay, så här ser alltså då, nej det var inte Nostalgia, var det här Miss Icon eller? På mig, och den är jättefin. Jag tar lite gloss över, det här är deras pink gloss, Kaja Cosmetics. Supertrevligt, älskar allt förutom applikatorn. Den är svår att ta upp utan att det, man får liksom försöka vara lite försiktig, annars flyger det gloss överallt. Och det är väl ingen asbig deal. Men jag älskar den inte därför. Och så har vi lite glossy glossy lips. I like it a lot. Superfin formula. Jag tror att jag kommer verkligen att gilla att använda den typen av formula även över lång tid. Liksom. So I like that. Really nice. Nu hoppar vi över till ögonen. Och vi har ju då egentligen, när det kommer till färg på ögonen så är det då alltså 3 stycken såna här eye crayons. Eller vad man ska kalla dem. Och de har ju såklart döpt dem till någonting speciellt, men det har jag redan glömt vad de heter, så ni. Och här hade jag ju kanske hoppats på lite mer färg, om jag ska vara ärlig. Men jag är ju också en färgjunkie, det vet ju ni. Jag älskar ju färg. Det kan aldrig bli för mycket färg. Och jag tror att det är 3 ganska bra färger. Alltså, vad ska man säga, för de som inte gillar färg lika mycket. Gud, snälla, kom ut då. Samma sak här, kartongerna är ju otroligt fina. Istället för att vara fokus på rosa så är ju då fokus på gult. So I like that a lot. Så här ser de ut och de heter alltså Pencil Eyeliner. Och den, det finns 3 stycken färger. Det är Punked, som är en typ lite mer mörklila typ. Vi har Millennial som är just det, blå, älskar blå. Och sen är det Low Waste som är typ mer, vet inte, brun. Tråkig.
Jag kommer definitivt använda någon av de första. Och jag tror att jag kommer använda den här lite mer lila faktiskt. Vi ska strax bestämma det, jag ska bara bestämma tillsammans med ögonskuggspaletten. Så otroligt krämiga kan jag säga direkt. Jag ser jättemycket fram emot att se om de går att sota. Det är det som jag tänker att vi ska göra idag. Men innan jag börjar liksom göra någonting, så bara ta bort det här så att det här är inte... Oj, vad den där läppen har satt. Det här är ändå micellärvatten och jag gnuggar som ett litet... Wow, I like that. Nej men jag, vi har ju en liten ögonskuggspalett och den är så liten och gullig. Jag blev ju absolut mest besviken av den här i kollektionen. För att jag hade förväntat mig, du vet, någonting... Någonting mer. Men ju mer jag tittar och har sett folk använda, eftersom den här... Åh, det kom små klistermärken med. Eftersom jag hade... Jag har sett en hel del videor eftersom mitt paket var så sent den här gången. Så är det här alltså en superfin palett, jag har sett den så mycket. Alltså det är alltså 6 stycken skimriga skuggor. Jag önskar att de hade tagit bort typ den bruna, den mörkbruna och kanske den här. Oj. Okej, ta inte bort den här, det här är den vi ska använda idag. Oh, jävlar, okej. Men jag har sett folk använda den här, jag bara Lord, den är... Så himla fin. Ska vi börja med bara swatcha några? Jag tar bara några stycken. Jag har 4 fingrar här bara för att jag petade den där. Okej. Ser ni någonting ens? Oho. Ska vi kladda ner oss lite? Okej, det här var bara oh, jävlar. Ja. Helvete oss. Jag tar tillbaka allt negativt jag redan har sagt. Okej, om de där sitter fint på ögonen. Lord, okej, jag vet redan exakt vilka färger jag ska använda. Men som sagt, jag hade förväntat mig någonting superpoppigt och super så. Men den här typen av ögonskugga är ett väldigt typiskt för tidslinjer eller vad man ska säga. Och det här är ju ändå färg. Och det är många av er som kanske inte skulle ha mer färg än så här. Och det gör mig glad att ni kanske vågar hoppa in i lite mer färg. När man använder ögonpennor, då brukar jag inte rekommendera att ha så mycket ögonskuggsbas på ögonen faktiskt. För att ögonskuggspennorna, eller såna här eyelinerpennor, brukar oftast jobba på sin egen hand. Med det sagt så har jag väldigt mycket coloration på mina ögonlock, alltså... Ska man säga, alltså jag har väldigt mycket veins och så, jag vet inte, jag kan inte svenska ord tydligen. Men alltså typ ådror och sådär. Så det gör liksom att det är lite, jag måste ha någonting där. Så jag la bara lite faktiskt foundation tidigare. Ni vet att jag är big fan av ögonskuggsbas. Men jag känner lite att det här är en typ av skugga som inte nödvändigtvis ska ha någon ögonskuggsbas. Så jag körde bara lite bas och sen ser jag till att sätta ordentligt med puder. Och jag gillar ju då att göra detta med en liten puderpuff. Vanligtvis är LO Cosmetics min favorit, men den här gör sitt lilla jobb. Jag vet inte ens var jag ska börja, men det jag vet är att jag ska använda den här lite mer lila. Vilken utav dem var det då? Var det low waste? Nej, det var det inte, va? Nej. Jag tror att vi ska sota den här längst med min fransrad faktiskt. Okej, jag tar en liten pensel. Det här är en ganska hårt packad liksom som man kan blända lite med. Och sen så kommer jag ta den här pennan. Och sen börjar jag att lägga den, oj vilken fin färg, längst med hela min fransrad. Det viktigaste är att man får ner den liksom till fransarna, annars är det inte så noga. Oj, förlåt att det plingar. Skulle jag satt på större i, sa ni. Jo, när jag då har lagt ut den så tar jag bara penseln och börjar flytta den här. Och jag jobbar lite mer i sektioner när det kommer till pennor, krämskuggor och så vidare. Och det är helt enkelt för att de torkar ju ner. Så jag vill liksom inte att de ska hinna göra det. Man kan jobba lite med fingret, man kan jobba lite med den här, man kan göra lite som man vill. Jag tar också en lite mindre pensel bara för att dra ut här ute, för att den jag valde var lite väl bred och då blir det inte så vingigt. Och ni kan göra vad fasen ni vill, men jag gillar ju ganska mycket sminka. So I'm gonna keep with that. Bländar helt okej. Men jag ska vara ärlig, inte superbra. Den bländar också ganska fläckigt. Jag undrar om jag ska ha en annan pensel. Bara för att se. Jag tar bara en annan här. Som är lite fluffigare. Alltså den bländar inte dåligt. Den bländar bara inte fantastiskt. Om jag ska vara ärlig. Ser ni, den blir ganska fläckig. Och det här är ändå en typ av look som jag gör relativt ofta eller så. Men den blir ganska fläckig alltså. Gud vad mycket eyeliner det blev. Nej. Vet ni vad? Den är liksom för fläckig för det. Kolla här. Det är att jag... Eftersom jag upplever att den blir lite fläckig så gör jag nästan ingen ving istället. Jag gör bara en jätteliten. Jag gillar ju ändå en större ving vanligtvis. Men jag
ångra mig liksom. Jag raderar och börjar om. Jag älskar att jag tycker också att det här är en liten vinge. Och ni kommer bara... Sen tar jag lite grann av den här under också. Gillar inte den här formulan. I'm sorry. Jag var ändå exciting, eller jag var ändå excited, ska jag säga. But I'm not anymore. Det här var inte den lättaste pennan att blända ut. Tur att vi ska lägga skimmer över, då löser sig allting. Låt mig bara göra likadant på andra ögat. Så ska vi se vad det blir utav det. Okej, alltså om jag ska vara ärlig. Okej, men de blir ganska fläckiga och personligen så tycker jag att jag är ganska duktig på ögonskugga. Jag är inte perfekt någonstans, men jag har gjort den här typen av look tusentals gånger. Det här är inte en favoritformula för mig. Fläckig och den smetar ut väldigt tydligt, väldigt snabbt. Det som den verkligen ska ha dock är att den torkar ner helt matt. Så att den är liksom, nu tror jag att den här kommer sitta hela dagen. Jag kommer ta den här skimriga nu. Ja, den här mitten rosa. Och bara smeta över allting. Förstår ni vad jag menar? Det vet ni inte. Eller det gör ni kanske, men jag tar en liten skugga med. Och bländar den här. Uppe på alltihop. Okej, den här hörni. Det kan jag säga här och nu. Det här är ett köp. Gillar ni skimmer överhuvudtaget? Förstår ni hur fin den här kommer vara på er på baler, studenter, bröllop och sånt i sommar. Herregud, och hela hösten för den delen och hela vintern för den delen. Älskar. Jag tar också lite av den här ljusa, typ lite mer, ni ser ju ingenting, men den här pärlemo och lägger precis här i mitten. Oj vad pigmenterade de här är. Jag måste ha en helt ren pensel som är stor och fluffig. Ja, ni. Älskar. Det kan jag säga här och nu. Älskar. Alltså wow. Wow, wow, wow. Jag ska ha lite av den här extra ljusa. Där inte är någon skugga här under. Wow, vad fin. Den här bara på egen hand, ni vet, på locket och så. Wow. Det gör definitivt att den här ögonlucken också blir... Jag behöver inte ta 17 nya rena penslar, men det gör också att den här ögonlucken blir betydligt finare än vad den var för några minuter sedan. Ja, ni. Älskar. Älskar, älskar, älskar. Oj, oj, oj. Kaja Cosmetics. Jag måste swatcha den sista också som vi inte gjorde. Åh, kolla den här. Åh, herregud vad mycket fint. Okej, fantastiskt, 10 utav 10. Alltså jag säger det, jag vet redan det. Jag vet redan att jag kommer älska skiten och den här. Jag ska definitivt göra en look med den snart utan utan det lila, den lila pennan. Jag gillar inte formeln på pennan. Färgen är väldigt fin, kul om den sitter bra. Oh, wow. Okej, okay, wow. De har släppt en ny mascara. Jag har testat flera stycken utav Kaja Cosmetics mascaror sedan tidigare. Jag tycker att de gör bra mascaror. Jag vet inte dock riktigt vad jag kommer tycka om den här. Den här heter Spring Break Mascara. Och det står då att den är en Girls just wanna have fun och long lashes. För övrigt så tycker jag att använda ordet girls när vi pratar smink tycker jag är lite gammal marknadsföring. Do better. This mascara enables long lasting och volumized lashes for long days and nights. Man ska ha mycket separation och buildable application. Och det gör ju mig taggad, men jag tycker att de har gjort bra mascara sen tidigare. Den här typen av pensel är inte min absoluta favorit, kan jag inte påstå. Jag tycker att den ser lovande ut på bilderna och när jag sett andra testa. Så tycker jag att det ser lovande ut. Jag böjer inte mina fransar ingenting, men jag vill att ni ska få chansen att se hur applikationen är. Jag kan säga direkt att den plockar upp varenda liten frans. Den var inte riktigt blött, mascara wanden. Nu så, är den täckt. Den ser ut att plocka upp varenda frans väldigt tydligt, för den har tydliga spikes. Men jag som inte har så mycket, åh jävlar. Jag som inte har så jättemycket egna fransar. Oj. Jag kanske ska vara tyst. Ändå fin. Det här är ju som sagt bara ett enda lager. Innan det har torkat så räknas det liksom bara som ett lager. Jag håller bara på borstar ut dem liksom. Så här ser det alltså ut efter one layer. Det är inte bara jag som tycker det är aströttsamt när man använder så här
girls som en marknadsföringsgrej. Eller? Så vitt jag vet så är det inte bara girls som sminkar sig. Eller? Okej, ett lager på överfransarna. Faktiskt väldigt fint. Den känns dock tyvärr ganska tung. Det står ju att den ska ge väldigt mycket volym. Det tycker jag inte att den gör. Däremot så tycker jag att den ger väldigt otroligt fin separation. Och de är också ganska långa. Alltså de har byggt fint på längden och separation, men inte jättemycket på själva volymen. Jag tror kanske att det här är en sån här mascara, hörni, som jag kommer tycka bättre om 2 veckor typ. När man har den här liksom varit öppen några gånger. För att just nu så är den väldigt, väldigt kladdig här i. Oj då, nu målar jag på sidan. Whoopsie. Den är väldigt, väldigt kladdig i både applikation och på fransarna och så. Och en del mascara är bara bättre efter 2 veckor av öppet liksom. Nu har de fått i sig lite luft och tjockat till sig lite. Jag ska bara låta det här lagret torka bara 30 sekunder till typ. Och sen så ska vi köra ett lager till så ni får se hur det ser ut. Alltså de är långa, de är separerade, de är fina, även lager 2, men det är ingen supermaskara. Jag föredrar den här, jag gillat bättre. Det här är Space Intense. Den här börjar bli gammal nu, men jag har haft den här för preferens till vilken Kaja mascara som jag tycker bäst om. Den här fick vi i adventskalender, men den finns ju då i en svart förpackning vanligtvis. Jag gillar den här typen av borste lite mer. Och den är svinbra. Den här var okej. Jag tror att jag ska lägga den här och sen så låter jag den vara några veckor och se om den blir lite bättre när den har torkat upp. För att jag tycker att den är alldeles för kladdig. Den går liksom inte att bygga upp på grund av att den är alldeles för kladdig i formulan. En del älskar det. Jag bara gillar den lite klumpigare. Formula. Sist ut i det här testet, hörni, så är det här. Och är det någonting jag har åsikter om? Nej, jag har åsikter om allting. Men det här tycker jag är det konstigaste släppet som jag har sett i hela världen. För det första så är det här en parfymerad highlighter typ. Och den heter alltså Show Me Skin Body Fragrance Powder. Och samma förpackning för övrigt, superfin. Åh jävlar, parfymerad var det här. Jag tycker att de har marknadsför den här. Jag trodde att det här var en highlighter till idag. Alltså en renodlad highlighter. Och det är så jag tänker testa den. Men det här är alltså. Oh, den här kommer vara för mörk som highlighter på mig. Okej, då ska vi inte testa den som en highlighter. Okej, jag kommer använda den här lite mer som en overall glow. Här på kinderna då. Jag har ju inget rouge på mig. Så jag tänker att jag, oj vilken fin. Det är verkligen en parfymerad produkt. Det här är, alltså det är ju vad den heter ju det. Jag bara fattar inte. Show Me Skin Body Fragrance Powder. För det första, jävlar vad mörk. Ja, den här kan inte jag använda på min kropp. Oh, Lord have mercy. Nej tack, jag behöver inte testa mer. Jag är ledsen. Den luktar för övrigt så äckligt. Det är inte bara att den luktar starkt, den luktar äckligt. Den luktar... Det luktar fan inte gott alltså. Jag älskar också att jag spillde foundation här förut. Det första jag gjorde idag. Lord of mercy, vilken upp och ner kollektion hörni. Jag tycker att det här är en rolig kollektion. Supergrattis till en collaboration med MTV. Superkul och superkul när Bianca får visa igen hur duktig hon är på saker. Och när man har sett, om ni inte har sett Imperiet Bianca på HBO, jag tror att den går på heter det, Discovery Plus också vad det heter, men vi har HBO i alla fall, så vet man ju att kanske allt inte är riktigt som det verkar på kontoret Kaja. Oavsett så tycker jag att Kaja har dödat det på senaste med bra släpp. De två sakerna i det här släppet som jag tycker är en homerun är läpppennorna och ögonskuggspaletten. Ögonskuggspaletten kan jag tycka direkt. Gillar du skimmer, då borde du äga den här. Den här är så himla fin. Älskar för övrigt om inte jag nämnde det. Förpackningen och allt annat som har med den att göra. Ögonpennorna måste jag testa lite mer på lite fler olika sätt och så vidare. Jag är framförallt nyfiken på den här ljus babyblåa. Den tror jag att jag ska absolut testa redan imorgon. Men ja, kanske inte den roligaste kollektionen som Kaja har släppt. Och det är lite synd för det var potential. Ordentligt med potential i den här videon tycker jag. Oavsett så kommer en av er vinna allting härifrån. Ni vet ju att jag har alltid en till er och en till mig när vi gör Kaja content. Tack för att du kikade idag. Super rolig video att göra, men lite underwhelming om jag får säga så själv.
Älskar den här läpppennan. Ser ni också på kinderna mig hur mörk den här är? I'm not sure alltså. Tack för att ni checkade av, så syns vi igen snart.